Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till en ny video. Nu har vi en Volvo V70, en fas 2 även kallad till folkmun. Som är det är läckage på en av de här nivomaterna. Så de är ganska kostsamma, eller ganska 8000, över 8000 tycker jag är dyrt i alla fall. Så det är inte så trevligt att behöva byta en sån här. Så då är det billigare att byta hela... Man bygger om den till en vanligt konventionellt fjädring och stötdämpare. Så, och då har jag köpt hem grejer från V-Parts. Och vi ska titta lite vad det är i det här kittet som är till den här ombyggnadskittet. Så här kan en kartong se ut från V-Parts. Oj, ska vi se vad vi har i det här kittet. Det var en kartong i kartongen. Vad är det där? Vad trevligt. En chokladbit. Jag har den här som står och suktar efter min chokladbit. Tydligen så fick man två fjädrar. Två saxstötdämpare. Nya det ser ut som att det bara är en. Det ser ut att vara topplagringen till stötdämparen. Jag undrar om det blir någon miss här, eller om den andra ligger kanske här. Titta där. Den första fick ingen kartong. Nu är allting då. Och sen fick vi med en ny bult och en liten mutter. Det här nu har varit lite... Ja, just det. Nej, det var ingen skruv där. Muttern däremot. Ja, jag vet inte. Jag hoppas det är komplett. Vi får se här när vi ska skruva ihop det. Vi kommer att byta nu på den sidan som fortfarande är hel. Och sen så filmar vi den andra sidan där vi ser läckaget på den här pneumatdämparen. Jag hittar den andra, den här grova skruven, låg in, ja, satt fast bland fjädrarna. Nu är vi klara med ena sidan här och det vart ju riktigt bra. Så här kommer det se ut. En ny fjäder och en ny dämpare där borta. Så nu kör vi andra sidan här. Så får ni se. Jag kan ju passa på att titta eller visa här den gamla. Nej, det gör vi sen när vi har fått av hjulet. Så gjort det för att mäcka på det. Här har vi nivomaten. Och det är den här som är, det är läckage på den. Vi kommer se det sen när vi tar bort den. Och de är ja, tråkigt dyra. Så vi bygger om istället och sätter på en fjädring här. De är lite längre de här andra fjädrarna. Så. Borstar rent lite på skruvhuvudet där. Eller det är inte skruv, det är gängorna. De är genomgående. Och sen dra på lite VD40 eller något valfritt smörjmedel. Sen passar vi på att ta den här skruven som är till den nedre länkarmen. Borsta rent den och spraya den också. För ska man göra som Volvo så vill de att man ska dra ihop fjädern och med en speciell fjäderhopsdragare, men det har inte vi, så vi, jag tycker i alla fall att det här sättet är enklare. Så vi låter det ligga och dra lite. Så drar vi skruven här med en muttersmack, eller kan man behöva en breaker bar först då. Sen tar vi de övre skruvarna till stötdämparen här bara, 10 mm. Bara ta ut den, så. Kan vi kolla på det här läckaget. Nu ser vi att han är väldigt blöt här ner till. Och det har förmodligen läckt ut här under damasken. Så han är...
Om du ställer ner den där på backen och trycker ihop den så kan vi visa. Så här ska inte en Nivomat gå att göra med. Man ska liksom inte orka trycka ihop den. Han ska vara svintung. Så den här gången. Och som sagt, det blir billigare att bara konvertera om det till vanlig fjädring istället för att springa och köpa en ny sån där för 8 500. Nu ska vi släppa ner den nedre länkarmen här. Så vi stöttar upp här med en pinne och en domkraft. Pumpar upp lite då. Så att man avlastar lite så, på. Man avlastar. Ja, så. Och sen ska vi lossa då skruven som sitter här. Då kan du sänka lite. Lite grann. Ja, nu sänker vi lite grann här så vi får... Vi får spindlarna där komma ner lite. Så, stopp. Och sen måste vi bryta lossan. För han fastnar liksom i det här hålet där. Så får bryta lite sådär. Så. Släpp. Så. Och så kan du testa sänka lite igen. Ja. Får bryta lite. Tänk så att det inte blir någon fjong här. Så att det liksom fastnar. Och det blir tråkiga, händer tråkiga grejer. Och bryt lossan då. Sådär ja. Nu kan vi släppa helt på trycka på domkraften. Där. Ja, nu får jag dra lite här så kommer hjorten dra ur fjädern. Där. Hur lätt som helst. Så kan du ju filma här. Ja. Den blåa grejen ska vara framåt. Ja, vet inte varför men av någon anledning så har de markerat den blå. Så. Har vi nya fjädern då, så det är bara att flytta över den här, ja jag vet inte vad det kallas för, fjädersäte eller någonting. Sen tar jag gummit, vad det nu heter. Och det är det är ett spår i det här gummet så det går inte att sätta fel. Det ska ligga i sin position där. Och sen bara på med den där. Det är klart. Nu stoppar vi tillbaka fjädern. Vi kan blåsa rent lite i fjäderskålen här i länkarna. Där. Håller jag ner länkarmen här. Kommer man in med fjädern. Och likadant här. Det är ett spår i gummit så att man matchar in den med fjädern. Så kan du släppa upp. Tack för att vi gör det här på en lyft nu då, så måste vi lyfta. Men vi kan inte lyfta upp den. För då kommer hela bilen att tippa på lyften. Så vi kommer sänka ner bilen till marknivå. Och pumpa direkt med domkraften på länkarmen. För att den inte ska tippa framåt. Nu ska vi köra upp länkarmen och då får man pumpa upp lite här. Sen får man vara med och justera den här domkraften framåt för att skeva liksom lite. Så. Nu får vi kanske i en skruv där. Sen kan man behöva trixa lite för att få hålet att stämma på andra sidan också. Men, ja, du får sänka ner den. Sänker lite grann. Då får du dra lite där. Så. Jag sänker lite till. Där. Då smackar vi igen här. Sådär, nu ska det moment dras. Dra inte fast den här riktigt ordentligt. Så hårt. Vi håller kvar domkraften här. Och har hissat upp så att vi har ungefär normal höjd. Innan vi drar skruven där så att inte bussningen tar stryk. Och den ska dras 110 newton den där skruven. 110 då sa vi. Perfekt. Ja, då kan vi släppa ner den här. Avlasta den där helt. I den här satsen då så får man ju sätta på fjädersätet. Jag vet inte vad det kallas för. Topplagring eller vad det nu
Ja, nu ska vi bara testa på det. Så. Nej, ja så är. Sen på med skruv. Och här hade vi faktiskt lite problem med hur vi ska... Vi har inga momentangivelser för den här skruven. Utan det bara dra ner den i botten tills det liksom tar stopp. Och en liten knix till bara. Och då hade vi en sån där nyckel. För man måste nästan nämligen hålla med en skiftnyckel eller tång. Annars så, man vill inte att hela ska snurra. Vilket han börjar göra där. Ja, nu får du ta. Jag vet inte vad du hade sist. Var det skiftnyckeln eller? Ja, om det går i början vet jag inte. Ja. Så har du inte ringa. Sämsta. Är det mäcket? Mm. Ja. Bara ta upp och fästa de två skruvarna. Och här får man använda samma. Ja, det är samma. Det följer inte med några nya i satsen. Och i den här änden sen då så sätter man bara, satte vi den med texten framåt på andra sidan. Så vi gör samma sak här. Jag tänkte på en saxtext som står här. Och gänga in här. Och sen momentdrar vi den där jacken. Det finns lite olika momentspecifikationer på det här. Vissa, är det tidiga modellen så ska det vara 175 Newton. Om det är en, det är en M14 där. Och är det sena modellen så ska den dras 150 Newton. Och vi tror att det här är den sena modellen så vi drar den här 150 Newton. Det är ju en 2013 där. Den här drar vi 150 Newton där. Så. De där två översta då drar vi 30 Newton. Då var vi färdiga här. Då har vi nya fjädrar. Helt ombyggt. Perfekt. Inga dyra nivomater längre. Nivomaterna har vi kanske någon... Jag vet inte. Någon fördel. Annars skulle de inte vara så dyra. Men som sagt. Det här, nu vart det ju helt ny fjädring i bak på bilen. Då för 4000 kronor. Eller vad det kostar ett sånt här kit. Istället för att köpa en nivomat för 8300. Eller vad det kostar. Sätter tillbaka hjulet. Och sen då så momentdrar vi hjulen. 140 Newton. Då hade vi en fas 2 med ombyggd bakvagnschassi upp luftfjädring. Nej, skitsamma. Alltså, ja, skitsamma. Det är ombyggt från nivomat i alla fall. Så, ja, jag vet inte. De här fjädrarna var ju lite längre än de andra. Jag vet inte om det gjorde någon skillnad på höjden, men... Sen att de är lite nya också gör väl att den kanske ser lite högre ut tillbaka. Den kommer ju sätta sig lite efter man har kört den. Men ja, det var en liten video på hur man kan bygga om då för att slippa lägga dyra pengar på sådana där Nivomat. Nivomatic eller jag vet inte vad. Nivomat tror jag de heter. Ja. Tumma. Prenumerera. Bli gärna kanalmedlem. Så ses vi nästa video. Ha bra nu. Hej då så länge.